Välkomna till Karlstad domkyrka för att fira högmässa på apostladagen. Dagens tema det är Sänd mig. Vi välkomnar också er som följer oss via tv-sändningen som vi får hjälp av Glimt TV med att sända det här. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1481 i psalmboken. Dagens kollekt är en rikskollekt som går till Akt Svenska kyrkan och det går bra att swisha kollekten eller att lägga den i en korg vid utgången efter mässans slut. Vi tar inte upp kollekt under högmässan. Vi har också i mässan idag nattvard och på grund av rådande läge kommer vi att dela ut enbart bröd och våra oblater de är glutenfria. Vi har också just nu här i domkyrkan en fotoutställning som finns här bakom. Kan ni titta på sen efter högmässan om ni vill och den heter Pappa och jag och är framtagen av Annika Eriksdotter. Det finns också en bok som säljs här i kyrkan och på tisdag efter förbönen klockan 18.00 så blir det en samtalskväll tillsammans med utställaren Annika Eriksdotter. Utställningens tema det är en fotodagbok om kärlek, demens och döden. Snart ringer klockorna till stillhet.
I Guds faderns, sonens och den helige andes namn. Vi ska strax få komma inför Gud och benämna våra brister och tillkortakommanden. Texterna idag på apostlardagen handlar om att vara sänd, att bli sänd. Är jag redo till det? Vill jag det? Eller smiter jag undan och skyller på olika saker? Att jag är för ung? Att jag har annat för mig som är viktigare? Att jag är för gammal? Eller något annat? Jag kanske saknar mod att acceptera Guds sändning. Vi ber. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Älskar, befriar och förlåter oss. I Jesu namn. Amen. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig. Låt oss be dagens bön. Himmelske Fader, som genom apostlarna lät evangelium nå ut i hela världen, ge oss mod att bryta upp och följa Herren Kristus för att med tillit och levande hopp bygga din kyrka. I Jesu namn. Amen.
Dagens introduktion till den gammaltestamentliga läsningen lyder: profeten Jeremia levde i övergången mellan 500- och 600-talet före Kristus. Vi läser om hur Gud kallar honom till profet i Jeremia kapitel 1, verserna 4-10. Herrens ord kom till mig. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ut ur modersskötet gav jag dig ett heligt uppdrag att vara profet för folken. Men jag svarade: nej, Herre min Gud, jag duger inte till att tala, jag är för ung. Då sade Herren till mig: säg inte att du är för ung, utan gå dit jag sänder dig och säg det jag befaller dig. Låt dem inte skrämma dig, ty jag är med dig och jag ska rädda dig, säger Herren. Och Herren sträckte ut handen, rörde vid min mun och sa: jag lägger mina ord i din mun, idag ger jag dig makt över folk och riken. Du ska rycka upp och vräka omkull, förstöra och bryta ner, bygga upp och plantera. Så lyder Herrens ord. Introduktionen till dagens episteltext lyder: även om Paulus brukade ses som den stora aposteln till hedningarna hade han många medarbetare. I slutet av brevet till församlingen i Rom sänder Paulus sina varma hälsningar till några av dem som deltagit i uppdraget att nå ut med evangeliet. Vi läser hälsningarna från Romarbrevet kapitel 16, verserna 1-7. Jag vill lägga ett gott ord för vår syster Foibe som tjänar för församlingen i Krenchai. Ta emot henne i Herren på ett sätt som anstår de heliga. Hjälp henne med allt hon kan begära av er. Hon har själv varit ett stöd för många, också för mig. Hälsa Prisca och Aquila, mina medarbetare Kristus Jesus. De har vågat livet för mig, och inte bara jag utan alla hedna kristna församlingar tackar dem. Hälsa också församlingen som möts i deras hus. Hälsa min käre Epaenotos, Asiens första gåva till Kristus. Hälsa Maria som har arbetat mycket för er. Hälsa Andronikos och Junias, mina stamfräder och medfångar. De är högt ansedda som apostlar och har bekänt sig till Kristus före mig. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Jesus hade många lärjungar som följde honom, men 12 av dessa utsåg han till att stå honom särskilt nära. Vi läser om hur detta gick till i Markus evangeliets 3:e kapitel, vers 7-19. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Jesus drog sig undan mot sjön tillsammans med sina lärjungar. En massa människor från Galileen följde med, men också från Judeen, Jerusalem och Idumeen och från andra sidan Jordan och från trakten kring Tyros och Sidon kom människor i massor till honom när de hörde talas om allt han gjorde. Han sa åt sina lärjungar att ta en båt till reds så att han slapp bli trängd av folkmassan. Han hade botat många, och nu kom alla som led av någon plåga och trängde sig på honom för att få röra vid honom. Och när de orena andarna såg honom föll de ner för honom och ropade: "Du är Guds son." Men han förbjöd dem strängt att avslöja vem han var. Sen gick han upp på berget och kallade till sig några som han hade utvalt. Och de kom till honom. Han utsåg 12 som skulle följa honom och som han skulle skicka ut att predika och ha makt att driva ut demonerna. Och de 12 han utsåg var Simon, som han gav namnet Petrus, Zebedaios son Jakob och Jakobs bror Johannes, vilka han gav namnet Boanerges, det vill säga Oskans söner. Vidare Andreas, Filippos, Bartolomaios, Matteus, Thomas, Alfaios son Jakob, Taddaios, Simon Kananaios och Judas Iskariot, han som förrådde honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är många namn i dagens texter. Foibe och Priska och Aquilla och Epanetos, Andronikos, Junia och Maria. Kanske är lite enklare. Så alla apostlar som Markus räknar upp. Simon Petrus, Jakob, Johannes och så vidare. Många namn blir det, och det är väl underbart. Vi är aldrig anonyma i Guds rike. Vi är de vi är och vi har våra namn. Vi är personer, inte en anonym massa. Ända in i himlen är vi personer. Vi är alla något. Vi är alla oss själva. Vi bär alla våra namn. Vi tar med oss den eftertanken. Och så ser vi hur dagens evangelium blir personligt. Det börjar med mängderna, skarorna. En massa människor från Galileen följde med, men också från Judeen, Jerusalem och Idumeen. Och från andra sidan Jordan och från trakten kring Tyros och Sidon
kom människor i massor till honom när de hörde talas om allt han gjorde. Men som vi vet från andra skildringar, när Jesus hjälper människor ser han dem. Inte som en i massan, men som personen. Han ser den enskilde, rör vid den enskilde och kallar honom eller henne vid namn. Sakaios, Lazarus och så vidare. Det är också en eftertanke för oss. Det är alltid där det börjar. I relationen mellan Jesus och den som kommer honom nära. Där börjar något hända. Och kanske framförallt för att hans ingripande inte är opersonliga. Tänkte att bara vara ett litet plåster på vägen. Utan för att han griper in så att den som han hjälper kan bli en som finner sin plats. Bli den person som han eller hon nu är tänkt att vara. Bli en person som bär med sig berörandet av Jesus som ett vittnesbörd om honom. Jag kommit hem men vilsen var. Var blind men nu jag ser. Ord ur psalm 231, oändlig nåd. Och det är för oss den personliga kallelsen. Den som står i fokus i dagens text. När Jesus kallar de 12 apostlarna. Här får Jesu beröring, hans ord, hans kallelse en alldeles särskild innebörd. Jesus känner oss alla vid namn. Han vet också vilka vi är. Vad vi bär med oss och inte bär med oss. När han ur skaran av dem som intresserat och nyfiket följde honom väljer ut 12. Så gör han det inte hur som helst. Han vet vilka han väljer. Han känner dem. Markus berättar på sitt kärva, lite korthuggna sätt hur Jesus utser 12. När vi läser om samma kallelse hos Lukas förstår vi lite mer av hur det gick till. Vid samma tid gick han upp på berget för att be. Och natten igenom bad han till Gud. Och när det blev dag samlade han sina lärjungar. Och bland dem valde han ut 12 som han kallar apostlar. Lärjungarna var många. Men bland dem utsåg han 12 som skulle följa honom. Och som han skulle skicka ut att predika och ha makt att driva ut demonerna. Det vill säga som skulle förmedla samma hjälp som han själv. Kraften att bota och befria och predika. Berätta om Guds rike och visa på dess kraft. Och till detta behövde han människor av olika slag. Människor som han efter en natt i bön väljer ut. Simon Petrus, den som ofta tog till orda, snabb och villig att handla. Men också den som inte vågade stå upp för sin herre när det blev svårt på slutet. Eller Jakob och Johannes, bröderna som kallades Oskans söner. Där fanns tydligen temperament. Fiskarsonen Andreas. Eller tullindrivaren Matteus. Eller Thomas som måste se för att tro. Olika människor, olika personligheter, olika namn. Men alla utsedda, utvalda, att vara apostlar, sändebud. Det är en rätt fin formulering som Markus använder här. De var 12 som skulle följa honom och som han skulle skicka ut. Följa först, sedan sändas ut. De måste leva nära
för att kunna förmedla Jesu ord, hans kraft, hans kärlek. De talar inte bara om Jesus, de är bärare av hans närvaro. Och det är de inte därför att de är något, utan för att de är hans. Det kan vi också ta med oss som en eftertanke. Vi som genom vårt dop fogats in i hans kyrka, i hans gemenskap, har därför också vår kallelse, vårt uppdrag. Där vi finns som personer med olika personligheter, på olika platser i livet. Ingen är obetydlig när den som kallat oss ger oss vår betydelse. I den gammaltestamentliga texten mötte vi profeten Jeremia, som tvivlade starkt på att Gud visste vad han gjorde när han kallade honom. Han kände ju att han var alldeles för ung. Nej, Herre min Gud, jag duger inte till att tala. Jag är för ung. Och så får han dels veta att det inte spelar någon roll. Säg inte att du är för ung, utan gå dit jag sänder dig och säg det jag befaller dig. Låt dem inte skrämma dig, ty jag är med dig och jag ska rädda dig, säger Herren. Då spelar åldern ingen roll när Gud är med. Och dessutom, och det tar udden av allt det där med ålder. Innan jag formade dig i moderlivet, säger Gud, utvalde jag dig. Innan du kom ut ur modersskötet gav jag dig ett heligt uppdrag. Att vara profet för folken. Vi har vårt uppdrag, inte alla som profeter, men alla som Guds barn. Som Guds egna. Utvalde att vara detta redan innan vi sett dagens ljus. Det är honom vi tillhör. Och då kan vi inte skylla på att vi är för unga eller för gamla. Åldern är en oväsentlighet. Kallelsen och sändningen är det väsentliga. Där vi, allt utifrån de gåvor, de möjligheter, de personligheter vi har och är, får tjäna honom. Herren vare med oss alla, i vår kallelse och vår sändning. Vi är alla något. Vi är alla oss själva. Vi bär alla våra namn. Och Gud bär oss till det han har tänkt för oss. Vi kan vända våra blickar mot ljusträdet i norr. Ljusträdet, livets träd, dit vi går för att tända ljus och be, skapades av konstnären Örjan Holm. I min hand har jag en detalj av ljusträdet som tillverkades av samma konstnär. Ett löv. Lövet symboliserar en församling i Karlstad stift. Nu är jag på väg till Färgelanda församling, där jag har mina rötter, för att tjänstgöra där som präst. Och här på altartrappan står en trärelief som föreställer aposteln Thomas, han som tvivlade. Den är tillverkad av Harry W. Svensson. Det är en detalj av en altartriptyk i Färgelanda kyrka. Altarskåpet föreställer Jesus sista måltid, nattvarden. Den utfördes till Färgelanda kyrkas 100-årsjubileum 1970. Och i år firar Färgelanda kyrka 150 år. Karlstads domkyrka är vår
moderkyrka. En öppen, varm och levande kyrka där vi alltid kan känna oss hemma. Vår domkyrka har högt i tak för olika andliga uttryck och en stor bredd av mångfald som jag är oerhört stolt över. Jag bär med mig många rika erfarenheter till min egen hemförsamling. Tack för allt. Guds frid önskar jag er. Amen. Låt oss stå upp och stämma in i trosbekännelsens ord. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så till meddelanden. Först kan vi berätta att på onsdag så är det sommarmusik med Mattias von Wachenfeldt på gitarr. Välkommen. Ni får boka plats via pastoratsexpeditionen först. Idag kommer vi att ta upp en kollekt vid utgången. Det går också bra att swisha kollekten. En rikskollekt till ACT Svenska kyrkan. Många ungdomar upplever oro och ångest nu när coronapandemin slagit ut era sociala nätverk och framtidsplaner. Många tvivlar på att det faktiskt finns en plats för dem i samhället. Genom ACT Svenska kyrkans arbete blir det tydligt vilken viktig roll unga människor har. Särskilt i en tid av social distansering
är det livsviktigt att skapa opinion och påverka via sociala medier och nya arenor. I en del länder används utegångsförbud och andra restriktioner som ett sätt att få tyst på kritik mot makthavare. Då är de ungas röster helt avgörande för att synliggöra maktmissbruk och orättvisa. I dagens gammaltestamentliga text hörde vi om hur Gud gav unga Jeremia ett mycket viktigt uppdrag, att våga tala. Likaså kan vi känna Guds närvaro nu, när vi år 2020 höjer våra röster för rättvisa. Akt Svenska kyrkan stöttar människor över hela världen som kämpar för sina rättigheter. Vi lever alla under samma himmel och har samma rätt till ett värdigt liv. Tack för din kollektgåva. Akt Svenska kyrkan. ACT står ju för Action by Churches Together. Psalm 89. Thank you.
kyrkans förbön. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som älskar oss precis som vi är. Vi kommer till dig med alla våra böner. Tack för allt du ger oss i våra liv. Tack för din kärlek, din närhet, din omsorg. Tack för att du hör vår bön och möter oss i kärlek. Vi ber för vår värld så full av hot och våld, orättvisor, katastrofer. Gud, sänd oss i ditt namn, så som lärjungarna sändes, att berätta om din son Jesus. Utrusta oss med mod och tillförsikt. Sänd oss med din ande att visa på ditt rike. Gör oss till redskap för din nåd och frid, din rättvisa och rättfärdighet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för oss själva. För var och en av oss här i kyrkan och i hemmen. Tänd oss med din kärlekseld. Låt din eld brinna i våra hjärtan. Låt ditt ord få råda i våra liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber Borgobönen. Vi ber för Church of England, Diocese of Newcastle, Bishop Christine Hardman, Bishop Mark Tanner. Vi ber för Church of Norway, Diocese of Møre, Molde, Bishop Ingeborg Midtømme. Gud, vi ber för dem som döps i vår församling, för Kevin Turin. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom nu och alltid. Amen. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Sten Åke Einarsson, 88 år. David Folke Eriksson, 95 år. Sven Gunnar Einar Gylten, 88 år. Bo Reinhold Lekberg, 83 år. Nils Ove Mattsson, 91 år. Nils Anders Persson, 68 år. Sten Åke Einarsson, 88 år. Har jag nämnt förut faktiskt. Ja. Elsa Ulla-Britt Hagelin, 94 år. Gertrud Ingalill Jansson, 66 år. Ulf Olof Olsson, 73 år. Berit Irene Bergqvist, 80 år. Bengt Olav Eriksson, 74 år. Paul Börje Sivert Larsson, 79 år. Karl Peter Victelius, 74 år. Elsie Maria Mattsson, 86 år. Tor Vincent Bråt, 90 år. Salme Marjatta Johansson, 80 år. Erik Gustav Benny Svanström, 78 år. Astrid Marianne Tomtlund,
89 år. Och Lena Birgitta Varolin, 80 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Lovad vare du som kallar oss till tjänst, utrustar oss med kraft och leder oss i vardagen. I Jesu namn. Amen. Amen.
sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Jag sjunger en annan melodi än det ska vara, ser jag. Ska vi ta om det? Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, tack för att du älskar oss. Du gav oss din son. Han gav sitt liv för oss. Han älskade oss till det yttersta, till döden på korset, för att vi skulle få leva. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. O Gud, sänd din heliga ande att välsigna oss och dessa gåvor som är Kristi kropp och blod. Tack för att vi här och nu får möta dig. Tack för din öppna famn och för löftet att vi en gång ska få fira måltid vid ditt bord, i ditt rike. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen,
Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Kom, nu är allt tillrätt. Thank you.
Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Gå i Herrens frid. Låt oss tacka och be. O Gud, du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger, hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått, tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.